Vad är det ni har fått veta? Vi har fått veta en hel del, men det är ingenting som jag kan berätta om här. Varför inte då? Dels för att det är frågor som rör rikets säkerhet och dels för att det rör frågor som där det råder förundersökningssekretess. Vad gör ni nu? Vi följer naturligtvis läget extremt noggrant, ser om det behöver vidtas ytterligare åtgärder, håller oss informerade om hur läget runt om i Sverige utvecklas. Vad kan du berätta om den här personen som är anhållen i sin frånvaro? Jag kan egentligen inte berätta mer än att personen är anhållen i sin frånvaro, misstänkt för förberedelse av terrorbrott. Hur har den här misstänkte mannen kunnat ta sig in i landet? Vi vet inte med säkerhet att den här mannen befinner sig i Sverige. Däremot har vi information som säger att han skulle kunna befinna sig i Sverige. Kommer Sverige att skärpa sina gränskontroller för att förhindra att personer med sådana här avsikter tar sig in i Sverige? Regeringen kommer vid dagens sammanträde att förlänga de gränskontroller som regeringen har beslutat om sedan i förra veckan. Det finns inget ytterligare läge, utan inom ramen för regeringsbeslut kan polisen själv besluta om omfattning och metod för gränskontroller. Och hur har diskussionerna varit nu på regeringen efter att den här hotnivån har höjts? Jag har naturligtvis diskuterat igenom frågan med statsministern, men regeringen kommer att diskutera frågan först idag när den är sammanträdet. Men hur ska då vanligt folk tänka? För att det finns ju en oro i och med att man har höjt säkerhetsnivån. Jag förstår den oron. Samtidigt vill jag uppmana folk att fortsätta med sina liv som vanligt och inte låta terroristerna få en första delseger av att vi är rädda eller att vi ändrar vårt rörelsemönster eller tankemönster. Du har tidigare sagt att ni ska ta till varje åtgärd som krävs för att upprätthålla ordning och säkerhet. Vilken typ av åtgärder skulle det kunna vara? Vi ser redan nu med en väsentligt större polisnärvaro på platser där det finns mycket människor i omlopp, vid centrala byggnader, vid medieredaktioner, vid religiösa lokaler. Men vi ser naturligtvis över också den lagstiftningen vi har för att se om det finns några åtgärder som vi aviserade i den nya nationella strategin mot terrorism i somras som vi kan vidta tidigare. Kan lagar komma att skärpas eller att ändras? Ja, vi har ju aviserat ett 20-tal olika åtgärder, eller över 20-tal olika åtgärder i vår nya nationella strategi mot terrorism. Och nu jobbar vi in den lagstiftningen steg för steg. Skärper lagar, instiftar nya lagar så att vi har den bästa tänkbara lagstiftning mot terrorismen. Igår föreslog Folkpartiet att Sverige ska bidra med vapen och fordon i kampen mot IS. Hur ställer du dig till det förslaget? Det är en fråga i första hand för försvarsministern såklart. Och det ska inte jag uttala om. Okej, men om man nu gör det, skulle det kunna innebära en hotbild för landet? Det finns naturligtvis en risk för att det höjer hotnivån eller är hotdrivande. Å andra sidan så måste vi i det här läget orka stå skuldra mot Frankrike när de har blivit angripna. Och hur jobbar ni nu? Nästa steg på agendan är regeringssammanträde här i Rosenbad. Och vad kommer ni diskutera där? Bland annat så kommer vi fatta beslut om att förlänga den inre gränskontrollerna i Sverige. Och sen imorgon så kommer jag åka till det extra inrikesministermötet i Bryssel för att där diskutera ytterligare skärpta åtgärder mot terrorism på EU-nivå. Finns det någonting som Sverige kan göra för att förhindra att sådana här personer tar sig till landet eller planerar den här typen av dåd? Det första var ju det som regeringen tog redan förra torsdagen, införa gränskontroll. Sen måste Sverige i EU driva att EUs yttre gränskontroll skärps. För den är inte tillräcklig i dagsläget. Frankrikes president tyckte att man skulle ändra eller slopa Schengenavtalet. Hur ställer du dig till det? Det finns inte med i de punkter som Frankrike har presenterat inför morgondagens möte. Så jag är inte säker på att den uppgiften är helt korrekt. Hur ställer du dig till att det nu har kommit och sånt här säkerhetshot? Hur tänker ni när ni arbetar? Vi säkerställer naturligtvis att vi vidtar varje nödvändig åtgärd för att öka tryggheten. Och hur gör ni det? Ja, det framförallt det vi har pratat om, att ha fler poliser närvarande i lokalsamhället, vid viktiga byggnader, vid större arrangemang, vid knutpunkter. Du sa tidigare att man inte ska behöva vara orolig, men ändå så är
terrorhotnivån på den näst högsta, vilket den inte har varit tidigare. Kan du förstå att folk blir oroliga? Ja, självklart förstår jag att folk är oroliga. Men samtidigt så manar jag till viss lugn och resning. För det första terroristerna vill är ju att vi ska bli rädda och att vi ska anpassa oss efter deras hot.